Fredrik. Välkommen till det här samtalet. Jag tänkte vi skulle prata lite grann om arbetsmiljö som en investering. Det ska vi. Trevligt. Tack. Du, ett ord som kommer till mig direkt, det är prestation. Mm. Hur tycker du det hänger ihop med arbetsmiljöarbete och hälsa framför allt? Vi vet att arbetsmiljö och hälsa påverkar hur människor mår och presterar på jobbet. Till exempel så vet vi att ett välfungerande ledarskap, eller ett rättvist ledarskap, tillsammans med rolltydlighet, bra socialt klimat på arbetsplatsen, rimliga krav och en bra kontroll. De här sakerna tillsammans påverkar ens förmåga att göra ett bra jobb. Vilka konsekvenser ser du av arbetsmiljöproblem? Det finns ju flera olika typer av konsekvenser som kan uppstå. Det ena är exempelvis att arbetsmiljöproblem gör att människor inte mår bra. Det skapar ohälsa. På kort sikt kan man tänka sig att hälsoproblemen påverkar individen och individens förmåga att prestera. Alltså det minskar prestationsförmågan hos de anställda. Men på lång sikt så kan det öka risken för sjukfrånvaro. Och om en person är sjuknärvarande exempelvis och inte kan prestera fullt ut så kan det påverka kollegor. Genom att de exempelvis måste ta över och genomföra en del av arbetet som den här andra kollegan som är sjuknärvarande inte kan genomföra. Och om den då dessutom försvinner så på sikt så att man blir sjukfrånvarande. Om man inte då har möjlighet att ta in en ny personal så ökar ju arbetsbelastningen ytterligare för de personerna. Det är mycket som låter rimligt här, men du nämner begrepp som sjukfrånvaro som de flesta är bekanta med. Sen nämner du också sjuknärvaro. Det är ju spännande. Mm. Vad menar du egentligen där? Mm. Jag skulle kunna visa här vad det är för någonting jag är ute efter. Vi har pratat ganska mycket om det här med arbetsmiljöproblem. Personer som upplever arbetsmiljöproblem, de har en ökad risk för att hamna i sjuknärvaro. Sjuknärvaro handlar egentligen om att människor de går till jobbet fast de egentligen på grund av sitt hälsotillstånd skulle ha stannat hemma. Båda de här två sakerna påverkar organisationens förutsättningar att uppfylla sina mål. Det vill säga egentligen så handlar det om att man faktiskt inte kan uppfylla dem på ett väldigt bra sätt. Människor som är sjuknärvarande, de har en högre risk för att vara sjukfrånvarande i framtiden. Det här påverkar också möjligheten att uppfylla de mål som man har i verksamheten. När människor kommer tillbaka från sin sjukfrånvaro så är det väldigt sällan som man går från att ena dagen har varit sjuk till att dagen efter ha full arbetsförmåga. Det vill säga vi kommer ha ytterligare en period när människor är tillbaka, när man är sjuknärvarande. Det här påverkar också möjligheten att uppfylla verksamhetens mål. Alla de här sakerna påverkar upplevelsen av organisationen, viljan att vara kvar, anställas motivation, ja. Sådana saker som vi har varit inne på. Vilket egentligen innebär att som arbetsgivare är man ju inte speciellt attraktiv. Men du, vad kan man göra åt det här och hur vänder man det här? Om vi gör så här. Om vi ser till att vi jobbar systematiskt med arbetsmiljöarbete. Det vill säga att man integrerar det i det dagliga verksamheten. Och jobbar för att skapa en god arbetsmiljö. Så kommer vi se till att vi har människor på arbetet som har en bra hälsa. Det gör också att vi inte kommer ha speciellt mycket sjukfrånvaro utan vi får bort det. Och ger förutsättningar för att människor ska kunna prestera. Det i sin tur gör också att vi får en bättre kvalitet på det som genomförs. Alla de här sakerna tillsammans gör att vi får bättre förutsättningar att uppfylla verksamhetens mål. Och vi kommer också skapa attraktiva arbetsgivare. Spännande. Alltså att det medför vissa kostnader när det kommer till arbetsmiljöproblem. Det tror jag att många ser. Men hur kan man mäta de här? Jag skulle säga att det är svårt att mäta de exakta kostnaderna. För det beror väldigt mycket på. Och det kan kräva ett ganska omfattande arbete. Men det man kan säga utifrån vad vi vet i forskningen kan man säga som en tumregel är att kostnaderna för hälsoproblem på arbetsplatsen är 2 gånger högre än sjukfrånvarokostnaderna. Och arbetsmiljöproblem är 5 gånger högre än sjukfrånvarokostnaderna. Okej. Skulle du vilja säga då att ett gediget arbete med arbetsmiljö och hälsa så här, att det är en slags investering i framtiden? Helt klart skulle jag säga det. Man måste tänka, många gånger så ser man kostnader som någonting man ska spara på. Man försöker skära ner så mycket som möjligt. När det gäller arbetsmiljöarbete så skulle jag vilja säga att vissa kostnader är sånt som man inte ska skära ner. Utan man ska se det som en investering för framtiden. Genom att man satsar lite mer pengar så kan man få mycket mer tillbaka.
Och vad jag förstår så är det många olika insatser man kan göra för att just investera i framtiden. Vilken betydelse har det? Vilken typ av insats som man väljer? När det gäller typ av insats skulle jag vilja koppla det till behovet i organisationen. Du kan inte genomföra vad som helst och tro att det ger resultat. Utan det är viktigt att det finns ett behov av det, den insats man genomför. Så att koppla tillbaka till organisationer. Fundera på vad är det för någonting som vi behöver hjälp med här, göra åtgärder här. Däremot behöver det ju inte alltid vara så att en investering är en investering ur ett ekonomiskt perspektiv. Det skulle också kunna vara en investering för hälsa. Och då tänker man sig att det ger positiva följdeffekter som är bra för organisationen på sikt. Men som kanske inte går att mäta i kronor och ören. Ett tips är att man använder två olika exempel på alternativa insatser. Vad är det för någonting vi kan göra med den här insatsen? Vad kostar den och vilka potentiella effekter kan vi få ut av den jämfört med den andra? Och jämför de två alternativen mot varandra för att se. Då kanske den ena är bättre än den andra. Det visste man inte om man inte hade två olika alternativ att jämföra med. Ja, men det gick att förena prat om ekonomi, prat om prestation med hälsa och arbetsmiljö på ett alldeles förståeligt sätt. Du, tack för ett jätteintressant samtal, Malin.